Hej, jag heter Göran Elmqvist. Jag har ett företag som heter Sound & Silence som bygger riggar. Och idag så skulle jag vilja reda ut det här med buffer. Vad är en buffer? Vad har den för funktion? Det här med buffer, för att förklara det på ett bra sätt så måste jag börja tala om gitarren. Som exempel så har vi en gitarr här som har humbucker-mickar. Och de kan jag splitta så att de blir single coil. Men de här mickarna och de flesta mickarna på de flesta gitarrer är passiva. Det är alltså inget batteri i gitarren. Så det vi kommer prata om idag är såna gitarrer som inte har batteri. De kallas för att de är högohmiga. De är väldigt känsliga för störningar. Det låter väldigt bra, men som sagt, det är en gammal teknik. Och det innebär då att när jag kopplar en sladd ut från gitarren in i en förstärkare så kommer den sladden att påverka mitt ljud ganska mycket. Det beror också på hur lång den här sladden eller kabeln är. Över 6 meter så har man stora problem. Då börjar man tappa mycket diskant och närhet i ljudet och så. Den här rörförstärkaren är designad och gjord för att man ska kunna koppla in en gitarr rakt in i den såklart. Och den är alltså anpassad till den här högohmiga gitarrmicken. Alla gitarrförstärkare har en anpassad ingång. Och för att spela på de här två prylarna då, gitarren och stärkaren, så vore det ju optimalt om jag hade väldigt kort sladd. Och då ska vi ta och koppla in en enmeters kabel. Ska vi se hur det låter. Så nu har jag en enmeterskabel rakt in i stärkan. Och då låter det så här. Jag har valt ett ganska halvdistat ljud som spricker lite. Och det är single coil-läge på den här gitarren. För då hör man det här i diskanten mest. Det här är optimalt. Så här skulle det egentligen vara. Jag ska inte ha några mer saker. Men det går ju inte. Det är väldigt opraktiskt. För jag kanske vill ha en stämapparat. Och jag vill inte, faktiskt inte stå en meter från förstärkaren och spela på scen heller. Som Spotnix. Som Spotnix gjorde. Men det är ett annat kapitel. vi vill stå och posa längst fram på scenkanten. Så vi behöver i alla fall 6 meter kabel. Och då ska vi se hur det låter med 6 meter kabel, se om vi kan höra någon skillnad på det. Nu är det 6 meter kabel. Och här kan det vara lite svårt att höra kanske, men det har tappat diskant. Jag har en last. Den här 6 meter långa gitarrkabeln lastar ner min högohmiga gitarrmikrofon. Här kan jag prova olika kablar i olika prisklasser och olika kvaliteter. Då kommer jag också märka skillnad. Men fortfarande, det stannar ju inte här. Jag måste ju ha en stämapparat. Jag vill ha pedaler, jag vill ha ett pedalbord eller ett rack. För att visa det så ska jag ta och koppla in mig i en liten testrigg här på golvet. Jo, vi har byggt oss en liten testrigg här. Vi har en låda här som är True Bypass. Den har två knappar, den har två loopar som är True Bypass. Jag kan alltså lägga pedaler eller andra prylar som jag vill testa här och verkligen ta bort dem från kedjan eller lägga till dem. Och här kommer vi in på det här med True Bypass. True Bypass är att man bygger en switch på sin pedal som tar bort effekten totalt från kedjan. Så att om det står på en pedal att den är True Bypass, när du stänger av den pedalen så påverkar inte pedalens elektronik din signalväg. Men tyvärr så blir det ju så att alla kablar och allting som du har emellan gitarren och stärkan, det påverkar signalen. Det här är väldigt praktiskt för pedaltillverkaren, för då kan de säga att ja, när du stänger av våran pedal, då påverkar inte vi ljudet. Men det är allting runt omkring som påverkar ljudet där.
Och precis som jag sa förut så är det ju då att vi lastar ner signalen på det. Så vi har två kanaler här. Vi har någonting som heter buffer. Här är en bufferpedal som bara är en bufferpedal. Den här pedalen skulle kunna vara en annan pedal som är på. Eller en buffrande pedal. Och när jag trycker på den här knappen så slår jag på buffern. Och den här grejen till vänster där, det är själva pedalbordet, ja, i det här fallet. Det här får då vara pedalbordet eller lasten. Så då har vi skrivit load där. Det här är en antibuffer kan vi säga. Den här lådan lastar ner signalen väldigt mycket. Och det är för att vi tydligt ska kunna höra vad som händer när vi överdrivet lastar den här signalvägen. Med till exempel jättemånga pedaler? Ja, eller till exempel som vi har idag så har vi alltså en 6-meterskabel här. Vi har en 6-meterskabel ifrån den här lådan till förstärkaren. Så vi har 12 meter kabel. Through-by-pass-switchar. Så fort jag slår på någonting här så kommer det hända saker. Vi har kabel där också. Vi har ganska mycket elektronik som går igenom här. Det första jag ska visa är att ha den här avstängd. Och då har vi 6 meter plus 6 meter kabel in i förstärkaren. Och då låter det så här. Det är ganska okej. 12 meter kabel. Jag har tappat lite diskant. Om jag då slår på min last här. Ett helt pedalbord med through-bypass-pedaler och väldigt långa och dåliga kablar. Då låter det så här. Och där hör vi att vi tappar diskant. Ska jag slå emellan en gång så får ni höra. Om vi då skulle prova att slå på buffern, jämföra buffer på eller buffer av, så kan det låta så här. Vi ska se om vi har någon skillnad. Vi hör att det blir en lite mer diskant, eller hur? Ja, fast det är inte jättestor skillnad. Nej. Skulle jag säga. Så att det är fortfarande någonting man kan jobba med. Man kanske skulle gå fram och dra på lite mer diskant på förstärken om jag inte hade buffen. Men nu är det bara 12 meter kabel. Nu är det bara 12 meter kabel. Men problemen kommer sen. När jag kommer upp på scen, när det är mycket ljus, när det är störningar och sämre förhållanden så kommer brum och andra saker höras mycket tydligare. Okej, vad händer då om vi har vårt stora pedalbord med alla kablar och lastar ner? Vi lastar ner signalen. Det blir dovt så. Men vi lägger till en buffer i början. Diskant. Vad vill jag säga med det här? Jo, det bästa pedalbordet du kan ha är att du börjar med en buffer och slutar med en buffer. Eller börjar med en buffrande pedal och slutar med en buffrande pedal. Och emellan det så kan du ha dina through-bypass-pedaler. Då kommer du få en bra balans i pedalbordet och då kommer inte signalen eller gitarrljudet hoppar fram och tillbaka så mycket eller blir starkt och svagt, utan du får en balans i det och du kommer också höra hur de här pedalerna verkligen låter. Kan vi få ett exempel till på buffer av och på när loaden är ordentlig? Ja visst. Så först 12 meter gitarrkabel. Sen buffer.
Load. En load, fast vi har en buffer först. Kristallklart. Nästa gång vi ses tänkte jag vi kunde gå på botten, eller gå ner till botten snarare, kring distboxen. Ja, precis. Vi skulle kunna ta ett pedalbord med flera olika dist- och fastboxar. Och sen så tittar vi vad som händer när vi har en buffer innan eller efter. Och jag skulle också kunna visa skillnader på de här olika dist- och fastboxarna. Vad de egentligen gör. Strålande. Tack för att ni kom hit.